har för mig vilket det är Triumph du har för det. Ja, det är 3-5. Ja. Så jag har för mig den är, om det är den eller också det ligger innan. Alltid samma. Förebyggande förstår jag. Ja, det vågar han inte ju. Ja, det är ingen idé. Hon är ju så snabb. Så. Ja, nu när solen har tagit ner så är det där. Här kommer jag först. Ja, ja. Det där är något speciellt, ja. Det är lite läka med dig. Det var ju en trög man den. Ja, vad för många här? Måste jag lukta det? Ja. Ja, men det är inget farligt. Jag kan underhålla mig själv faktiskt. Ja. Jag är inte sämre än så. Jag kan springa lite. Jag ska bara hoppa lite här. Nej. Ja, kolla där under tiden. Ida! Ida! Är du knäppis? Ja, vill han inte? Ida! Ja, du stannar här. Ja, duktig tjej. Duktig tjej. Jättin! Ja, duktig kille. Duktig kille. Jag vill inte ha godis. Jag har inte tid. Nej, vad är det? Det är inte lika hjälpligt. Ja, men det är väl många lösningar. Ja. På direkt. Ja, Sixten var ju alldeles vild där också. Ja, ja. Där kan jag också kissa. Så. Ska vi gå neråt lite? Ja. Ja, ja. Ja, där har ju den vita mannen gjort ett antal misstag där. Kanin. Och hunden. Ja, och kamelen. Och hästar. Jag har en stabkompis i Ryssland. Han har precis varit och skapat in på garaget. Där det regnade i 3 veckor. Och du vet när det regnar där nere så får du stiger upp i stövlarna medan du står och väntar. Så fort ja, när du kommer var 3:e år. Oh. Så det Nej, jag skulle haft en sån stor hundgård där som man bara kan släppa ut och kunna få leka av sig. jo, men han har gått upp i Ora. Vad sa du? Gå upp i Ora. Jaha. Jag tycker det går bra här. Det är för långt för mig alltså. Ja, jag ser du är lite klent ut. Ja, visst. Det är lite bekvämt. Ja, det har blivit någon. Nej. Du vet ju hur det är. Torsten. Vadå?